råkade bara köra förbi. Vilken överraskning. När jag var liten trodde jag att jag var något speciell. Sen blev jag vuxen och fattade att jag är bara människa. Kul och konstig människa med kromosomfel. Det är väl inget väl på dig. Det är mycket du inte känner till. Och fick vi det där? Det här? Vem är jag? Du ska inte lyssna för mycket på vad människor säger. Hela mitt liv så har jag ingenting.